Svei ett anbo i Office 335 här som du lattliga kan göra fängande suger som visar fram tygna vörre eller tytt innehåll som du gärna vill få ut. Svei just så lätt att det är lätt att bruka, så vi plejer säga att man kan göra så sugerna utan att skulle vara grafiker. Man kan säga att Svei är så mittlen PowerPoint och en hemmasida. Det är inte en hemmasida, det är helt inte PowerPoint. Men det kan något annat. Du kan göra en sida som lyser en hemmasida och du kan styla den av vänner i en teltepost och lägga den på Facebook eller ärastan. Så det är lätt att dela. Det är rättliga nekve möjligheter i Svei, men allikevel är det rättliga nekve avmarskingar och det är 4 månader och vansar vi tog. 4 månader är att du lättliga kan sätta upp en fängande framlöve eller en sida. Men vansen är eisen, du släpper inte lika väl att styra ödlån som är i Svei. Så det är nekve som är just för det, och det kan vara gott, det gör att det är lätt att göra ett produkt som du gärna vill visa fram. Av skajnen hittar vi efter gosse Svei är uppbyggt, och så hittar vi efter några dömon här som Svei blir brukt till att visa fram innehållet ett långt vörre. Och så sitter vi vitt och röjna gera våra egna Svei och pröva att dela det vi under. Jag har brukt Svei särskilt till att visa fram och innehåll som jag gärna vill ska vara inte mer fängande än bara en statisk hemmasida. Svei är inte mer livande och häver några funktioner inne som gör att det fänger eja på en väg. Så det har vi brukt det till. Svei är ett anpo som är inte ringt att börja vid. När man ser det kan det vara inte ringt att skilja på sång samman. Men det är rättliga kött att man skiler sammanhängen och tar man skiler det så är det kött arbete i Svei och lätt att lära.